Rien, Bordel. Detta kommer bli roligt. Det är intressant att se att Bobby klarar sig full kontakt. Han har väl bara gått light kontakt? Light. Han hävdar sig rätt bra. Han är tunga sparkar. Han var för ung för att få gå innan. Jaha, okej. Okay. Fixar du Bobby? Inga problem. Slå sten. Han sparkar rätt bra. Ja, grym. Bra Bobby! Bobby! Fortsätta! Bobby, bort därifrån! På avstånd! Ta det lugnt, Bobby! Oj. Ut därifrån! Han försöker. Han är duktig på mörker också. Ja, så är bra på fan. Det är han. Nej, Bobby! Upp därifrån! Kom igen, Bobby! Det ser jättebra ut, Bobby. Andas också. Men det glömmer man. Ja, men jag gör det. Låt oss se. Där är Bobby, styrk! Där är Bobby! Stryka! Avstånd! Oj, hej! Ja, Bobby! Kom igen, Bob! Inte där! Ut med huvudet! Shit. Andas! Där är jag, Bobby! Där är jag! Smyck, Bobby! Nej, jag just... Kom igen, Bobby! Ja, men knäna, Bobby! Ja, upp igen! Upp, Bobby! Ja! Jobba direkt, Johan! Jobba direkt! Skallar! Leder du på poängen? Ja. Nu har vi varsin ertagning. Bobby leder stående. Skråla ut! Ut med benen! Använd knäna, Bobby! Knäna! Släpp och slå! Kom igen, Johan! Det är bra, Bobby! Jobba med benen, Bobby! Jobba med benen! Gå! Kom igen! Jobba med benen, Bobby! Akta där! Ja! Samma ben, Johan, andas! Passera! Passera, Karki! Kom igen! Gå ut från där! Bort! Har han en triangel på? Ja, tveksamt. Kanske, ja, nu kan han kanske. Kan. In med benen! Nej! Han vet inte! Nej, det... Ja! Släng över honom! Huvudet åt andra hållet! Det är lite kul att de två som är mest stående vinner på marken. Jag glömde att tacka emot skolans coach. Jag brukar ta det efteråt. Typ. Ja. I alla fall vinskolan. Man tar det efteråt efter man har kommit till förskolan. Jag glömde det. Det är inte så. Fan vad kul.